Mycket häst i både V65 och V5 idag på Solvalla. Var förstås batong nummer 1 i nästa avdelning. Galopp eller inte, det är alltid frågan om när batong ställer upp. Det här är bilder från värmningen. Och Stig H. Johansson på innerspår testar alltså batong. Som ofta har galopperat men som har gått bra för Stig H. Johansson hittills. Ja, han har verkligen haft framgång mot att han har gjort för honom. Det är en väldigt svår och känslig häst. Det vet de bästa som har sett honom och kört honom. Vet du vad Stig H. har gjort för att lyckas med honom? Jag vet inte, men enligt ryktet så har han tränat väldigt mycket provstart, i alla fall bilstarter med honom. Och det verkar vara på rätt väg tycker jag. Sist i Gävle gick han väldigt bra. Och nu gäller det alltså i tredje avdelningen innerspår bakom bil för batong, galopp eller inte. Alltid den stora frågan. Vi ska se hur det blir. Det är en fantastisk häst när den går rätt. Ja, det är en väldigt fin. Han springer så lätt och det stämmer och flyter så bra för honom. Det är väl som sagt starten som är orosmoment. Stor favorit i den tredje V65-avdelningen, C.T.O. Erikssons Memorial, är nummer 1, Batong och Stig H. Johansson. En och en halv gång. Och där börjar redan Batong att larva sig. Han galopperar. Nu ska vi se om han finner benen. Det gör han verkligen. Ja, där får han. Nej, han galopperar fortfarande Batong. Och när starten släpper fältet har han tappat minst en 20-30 meter. Det är nummer 3, Pershing Junior, till ledningen. Utifrån är det nummer 6, Pride Hammering. Som tredje häst är det nummer 4, Pennington. Som fjärde häst är det nummer 5, Flory Can We. Därefter följer det sen också nummer 11, Frankie C. Det är nummer 3, Pennington, nu som är uppe som andra häst. Vi kör första 500 där. Går efter snabba en 15 och en halv. Med alltså nummer 3, Pershing Junior, ledningen. Har på utsidan nummer 4, Pennington. Så nummer 6, Pride Hammering. Därefter 11, Frankie C. Och nummer 5, Flory Can Win som femte häst. Som sjätte häst ensam i det tredje paret är det nummer 12, Viking Hagen. Bakom den är den längd ner till nummer 8, Legend Rip. Bakom Legend Rip, 7, Prince Olympic. Så följer också 2, Blow Sting. Och 9, Frank Broline. Och sist är nummer 1, Batong. Första varvet avverkar vi där. Tempot fortfarande bra. En 16 på det första varvet. Med nummer 3, Pershing Junior. Har bakom sig nummer 6, Pride Hammering. Utanpå den nummer 4, Pennington. Favoriten Batong är alltså sist. Jag tror inte att Batong slagen ändå, trots att han har en 40 meter fram till den ledande Pershing Junior. Med 1200 meter kvar, fortfarande i ledningen med 3, Pershing Junior. Kommer en attack ifrån Batong redan nu? Ja, det gör det. 1100 kvar. Det är Batong på väg ut i tredje spår. Den sista varvet börjar är det med nummer 3, Pershing Junior, före nummer 6 som är Pride Hammering. Då glider också Viking Hagen nummer 12 ut ifrån fjärde paret utvändigt för att gå till attack. Och det passar ju perfekt för favoriten Batong att få den draghjälpen runt kurvan. Viking Hagen är fort fram till den ledande. Pennington däremot ser väldigt dålig ut. Pennington har redan tappat travet, annars är trött. Men det är fortfarande Pershing Junior nummer 3 ledningen. Har tryck nu ifrån nummer 12, Viking Hagen. Batong har kommit fram och ligger i andra paret utvändigt. Och har nu ett mycket, mycket bra slagläge när det är 500 meter kvar. Innanför Batong sitter 6, Pride Hammering. Fortfarande ingen attack. Jo, det försöker Frank Broline till attack. Då måste ju Pennington eller Batong glida ut. Ja, där glider Batong, Stig H. Johansson ut till attack i tredje spår. Fort fram, Pershing Junior är trött, Viking Hagen är trött, Batong är först in på upploppet, bakifrån är det 9, Frank Brolar. Stig H. Johansson vänder sig om och tittar ut, att det inte kommer någon, de invändigt vet han är trötta. Batong 100 meter kvar, har greppet, nummer 1, Batong och Stig H. Johansson lika överlägsna den här gången på V65.
Ja, då är det nummer ett Batong överst trots galoppen i början. För nummer åtta Legend Rib och nummer sju Prince Olympic. Och 16.06 var segertiden trots galoppen och lång distans för Batong. Vinnaroddset 1.61, platserna ger 16, 27 och 16. Och V65-kupongen börjar med en väldig massa ettor. 11, som är ju dubbla ettor, 1 och 1. Ja, här var du med och blev tvåa igen. Du har alltså blivit 4, 2 av 2 i de här loppen. Ja, de har skött sig bra hästarna. Ja, jag har turats bra då, verkligen. Det här... men mot Batong var inte mycket att göra. Batong visar idag att han har väldigt stora kvaliteter. Han galopperar ju som de flesta såg från starter och gjorde ett väldigt gediget lopp över 2600 meter. 606. Ja, 606, en bra tid. Jag hade lite chans, tyckte jag själv, 300 kvar. Jag satte rygg på Johansson, men han vore inte den han vore, utan han märkte det, för han drog stopp där liksom vid 250 meter från 15 start till 25 meter för att köra den runden. Så att det fanns inga alternativ att köra. Nej, och det tog du. Det tog jag.